Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeckis Hollentuna. Här kommer lösningar till uppgift G till J i det lilla dokumentet jag har satt upp med uppgifter för grafritande räkna. Vad är det här? Det ser ut som en massa mellanslag här. Det hade jag inte alls det. Det går att hitta det här dokumentet om du googlar på mattegrejer, så kommer du till den här sajten och sen så kan du hitta det här dokumentet om du vill det. Meningen med de här uppgifterna är att bli mer bekant med din miniräknare så att vi kan använda den effektivt senare. Så, uppgift G, då ska vi räkna ut tredje roten ur 22. Och här har vi min T82-emulator. Då finns det två olika sätt att göra det här på. Det som man förmodligen, det som ligger närmast i hans, om man trycker på math-knappen. Vi kan hitta vanliga roten ur här nere med blå text. Men vi vill ha tredje roten ur, och den hittar vi under math. Här nere, val nummer 4 är tredje roten ur. Tredje roten ur, och här rekommenderar jag att du skriver en parentes så att man inte råkar få fel sen. Så, för den kommer bara ta tredje roten ur det som står precis här efteråt. Så vill du ha tredje roten ur 22 gånger 5 till exempel, så måste du sätta ut parenteser för att det ska funka bra. Tredje roten ur 22 blir det här. Och om du kommer ihåg regler för potenser och grejer, så kan man också konstatera att tredje roten ur 22 är samma sak som 22 upphöjt med parentes här nu, en tredjedel. Sådär. Precis samma sak, för det är samma sak. Det var den uppgiften. Nästa, fjärde roten ur 22. Kan man tycka lite knepigare då. Om vi kollar in math här, så finns det en tredje rot nu, så finns det en x-te, eller x-roten ur. Ska jag visa här. Om man vill ta fjärde rot nu, så trycker man först en 4. Går och hämtar den här x-roten ur. Borde vara en istället, tycker jag faktiskt. Men det kan vi diskutera också. 22. Sådär. Så fjärde roten ur 22. Så får vi det här. Och som innan så kunde vi då ta 22 upphöjt med en fjärdedel. Då kommer jag visa en fiffig grej som finns på min räknare. Man kan bläddra bland de senaste grejerna man skrev in. Second entry här nere. Då bläddrar man bakåt till det man skrev in senast. Och sen innan det och så vidare. Här då kan jag skriva 22 upphöjt med en fjärdedel, så kan jag återanvända det här. Jag behöver inte trycka lika många gånger på knapparna. Och då får jag precis samma sak. Inte så överraskande kanske. Right. Nästa grej här då. Vad är 3,00 gånger 10 upphöjt med 8 delat med 1,7 gånger 10 upphöjt med 5? Ska vi dessutom svara i grundpotensform med 3 decimaler. Wow. Då har vi 3,00 gånger 10 upphöjt med 8. 0,00 behöver vi inte riktigt skriva in på miniräknaren, men 3 här i alla fall. Och sen så kan vi skriva långt och omständligt gånger 10 upphöjt med 8 på det här viset. Så får vi 3 gånger 10 upphöjt med 8. En annan variant är att vi har 3 gånger, så finns det en liten listig grej här nere. Gånger 10 upphöjt med 8 på det här viset. Ännu fiffigare är det här. 3. Så använder jag dubbel-et som används för att markera grundpotensformen. 10 upphöjt med 3 gånger 10 upphöjt med 8. Här. Det är precis vad den här är. Okej, okay. Den tänker jag använda. 3 gånger 10 upphöjt med 8 delat med 1,7 gånger 10 upphöjt med 5. Här rekommenderar jag att du tar parenteser. Speciellt om du skriver ut gångertecken och sånt där. Ska vi se om jag kan sätta ut parenteser också då. 3 gånger 10 upphöjt med 8 delat med 1,7 gånger 10 upphöjt med 5. Parentes tar jag här också för säkerhets skull. 1,7 gånger 10 upphöjt med 5. Så här. Nu behövs det egentligen inte parenteser här, men så snart du har gånger eller så här, lite mer komplexa uttryck i nämnaren, se till att använda parenteser. Det kommer spara dig huvudvärk. Där har vi det. Det är 1764, någonting, någonting, någonting. Vill vi skriva det här i grundpotensform betyder att vi ska flytta det här kommatecknet tills vi har 1, någonting. Och sen ska vi säga att det är gånger 10 upphöjt med vad det nu kan vara. I vårt fall då så får vi... jag tänker visa hur man kan få miniräknaren svara i grundpotensform rakt av. Om jag går in på det som heter mode här. Och ändra på första. Här finns det massor med inställningar för hur miniräknaren ska räkna. Och jag flyttar översta valet här till det som heter SCI, som är Scientific Notation. Sådär. Skit.
Då säger jag åt miniräknare att svara i grundpotensform hela tiden. Scientific notation är det engelska namnet för grundpotensform. När jag trycker enter här så säger jag åt miniräknare att räkna det som vi hade på senaste raden. Så vi har här 3 gånger 10 på 8 delat med 1,7 gånger 10 på 5 är samma sak som 1,7647 någonting gånger 10 upphöjt med 3. Då har vi grundpotensform på det. Skönt. Då tar jag ändra tillbaka här så att vi slipper grundpotensformen framöver. Så, clear. Och sista då. 1,6 gånger 10 på 8 med minus 19 gånger 2,1 gånger 10 på 8 med 4. Så klarar vi svaret vid grundpotensformen. Det var ju typiskt att jag stängde av den notationen då. 1,6 gånger 10 på 8 med 19, minus 19. 1,6 gånger 10 upphöjt med, det här dubbelhet, minus 19. Det här är elektronladdningen om jag inte har fel. Och ett minustecken där i och för sig. Så här är elementarladdningen då. 2,1 gånger 10 upphöjt med 4 gånger 2,1 gånger 10 upphöjt med dubbelhet igen. 4 var det så? Ja, det var. Enter. Och det här blir så pass litet tal, nära noll, liksom, att miniräknaren väljer att svara i grundpotensform i alla fall, även om det inte står inställt på grundpotensform. 3,36 gånger 10 upphöjt med minus 15. Och det var det. Vi ska se i nästa video lite andra sätt att använda räknare på med variabler och grejer. Det är kul. Vi ses där, det blir roligt. Hej då!